Thomas Eriksson, du är trygghetsexpert vid Stiftelsen Tryggare i Sverige och har idag redovisat resultaten från rapporten Trygghet i kollektivtrafiken. Vilka är det som egentligen är otrygga i kollektivtrafiken? Vi kan se att det är några olika grupper som sticker ut och är mer otrygga. Det handlar om kvinnor som generellt sett är mer otrygga. Det handlar om unga vuxna som är en grupp som är i mångt och mycket utlämnad till att åka kollektivt. Men de är också många gånger på plats i kollektivtrafiken men är mer otrygga. Vi ser också att barn i många fall är otrygga och där är kan man påstå att de är en bortglömd grupp. För många undersökningar, där frågar man resenärer som är 16, 18 eller 19 år och uppåt. Man frågar inte barnen. Och nästa fråga så här som man funderar över, alltså det är ju var är människor otrygga i kollektivtrafiken? Där finns det ett begrepp som är väldigt viktigt att använda sig av och det är hela resans approach. Det är den otryggaste delen av hela resan som avgör om det blir en resa eller inte. Och då pratar vi om från dörr till dörr. Så det går inte att säga att det är någon enskild plats så, som är mer otrygg. Utan det är hela resan som måste vara trygg. Och den naturliga följdfrågan blir ju då förstås också, vad ska vi göra för att öka tryggheten i kollektivtrafiken? Ja, vi menar ju i den rapporten vi har presenterat idag att vi behöver tillsätta en nationell samordnare som ska ensa arbetssätten och ta ett helhetsgrepp kring de här frågorna. För det är ett väldigt komplext område. Det är många olika aktörer som är inne på banan och hela resans approach säger sig själv att det är många parter som måste göra sin del. Men vi menar också att varje trafikhuvudman behöver tillsätta en funktion som tar hand om de människor som drabbas av brott i kollektivtrafiken och ger korrekt stöd och hjälp och information. Tack.